Nu har vi spelat in lite till avsnitt 10. Hur känns det, Nils? Mm. Det känns bra. Och du, alltså, de brukar säga Zorro, legenden föds, eller hur? Ja. Jag trodde Jesus var legenden som föddes. Ja. Eller Gud faktiskt. Gud är ju. Ja. Lite lika som Jesus. Mm. Han är legend också. Ja. Legendaren, inte något litet barn som heter Zorro. Oh, ja, i alla fall. Ja. Det här är bakom kulisserna nu då. Vi har spelat in Egypt-scenerna. Okej. Okay. Det är en fin plats här, va? Mm. Mm. Vi är också. Här är det. Ja. Suddigt. Inuti. Var det gott med lite gröt, Nils? Gröt. Och jag måste sätta mig. Oj. Tror inte att vi är äckliga nu, för att det här är inget direkt från naturen. Det här är diskat och så. Så att ja, men det, jag är nöjd. Kolla, med den här scenen alltså. Detta är gröt. Mm. Och den andra grejen, det är mjöl, så det smakar deg. Mm. Erik och jag älskar deg. Okej. Ja, jag älskar inte deg, men det är väl gott. Mm. Skriv kommentarerna om ni tycker det är gott. Mm. Med deg. Mm. Ja.